Om du vill kan du hänga med mig i ungefär 5 minuter för att se när jag skriver olika promptexempel till Bing chat. Observera att jag först skriver en inte så bra prompt som jag sedan ändrar till lite mer kontext. Och observera också att ni slipper höra mig. Jag pratar inte i filmen sen.